Startbilen rullar, då är det klart för start. Fjärde loppet, VFM:s tredje, Bergsåkersbetarnas serie K150. Och det är 15 hästar efter bilen. Och de 15 har nu 100 meter kvar till start. Där släpper bilen iväg fältet. Två Scarlet Lin snabbast ut, längre ut också. Fem listas Alice snabbast och tar över kommandot in i svängen. Där bakom finns i andra spår galopperar nummer 4 Ristretto. Där finns i tredje spår också 6 Menomine fram där. Nu nummer 3 Kövras Klöver i rygg på ledaren Scarlet Lin. Invändigt galopperar Ristretto. Där finns också nummer 7 Laurenti. Längre ner 9 Google Sisu. Har i sin rygg nummer 11. Diskvalificerad nummer 4, Ristretto, Karl Arne Nordström. Där bakom finns också i andra spår Unlimited Face på väg fram då. Google Sisu, 500 meter, en 13,7. Då kommer Sidbeck farande med nummer 9 och Google Sisu snabbt. Där bakom finns också invändigt nummer 1, Silvertona. Vi har dem nu där framme, 3 Köblas Klöver, Google Sisu. Vi tittar lite längre ner, där har vi andra spår, Unlimited Face. Har bakom sig nummer 12 Unarmed Face. Där finns också listas Titanic. Vi har Kalles Kaviarås avslutar med bra sikte över de övriga 8 Klåse. Vi har invändigt också Baron Ett och All nummer 10 är nu. Nummer 9 Google Sisu kommer upp till passering 1000 meter. De kommer dit på en 16,9. Då kastas de iväg ifrån banan. Nummer 7 Laurenti tar sig väl framåt. 11 Unlimited Face. Vi har där bakom också 13 listas Titanic. Vi har dem nu med 1500 meter till mål. Körning på alla händer. Vi har där framme Google Sisu fram utvändigt nu. Unlimited Face i spåren 13 listas Titanic. Där finns nu i tredje paret utvändigt 7 Laurenti. I rygg på ledaren Kövras Klöver. Där bakom finns också listas ärligt 1 Silvertona. När vi nu har avverkat 1500 meter. Då pressar listas Titanic på ledande. Google Sisu 1500 17,2. Då har de formerat sig. Vi ska ut på slutvarvet. Google Sisu listas Titanic. Unlimited Face, Kövras Klöver, Laurenti listas Alice. Vi har där Menomine, Silvertona, Scarlet Lin. Där finns också nu på väg fram i tredje. 12 Unarmed Face drar med sig Kalles Kaviar Ås. Vi har invändigt också där Baron Ett och All Klåse. När vi nu har dem ut på den sista bortre långsidan, då har vi Google Sisu listas Titanic. Vi har Unarmed Face på väg fram i spåren snabbast. Har i sitt släptåg Kalles Kaviarås och Klåse. Vi har dem nu avverkat 2000 meter. Då avverkar vi dem på 17,1. Google Sisu listas Titanic. Unlimited Face ute i tredje. I rygg på ledaren Kövras Klöver. Vi har mellanhästar också där. 12 Unarmed Face. Kalles Kaviarås, Klåse. 400 meter hem. 3 hästar i bredd. Vi har där utvändigt 11 Unlimited Face. Google Sisu fortfarande ledning. Unarmed Face försöker långt ner också. Kalles Kaviarås, 8 Klåse. In mot upploppet greppar Unlimited Face. Unarmed Face, Unlimited Face. Någon av Face-hästarna ser ut att vinna. Unlimited har kopplat i grepp. Här kommer Unarmed Face, Unlimited Face, Unarmed Face. Det hårdnar till den sista biten invändigt. Bosse Eklör bakom 11 Unlimited Face. Unarmed Face lämnar sig. 11 Unlimited Face.